Hej! Idag är det lördag den 26 november 2022. Idag är det lördag, men det är kväll. Det är kväll. Dagen är nästan slut. Vad har du gjort idag? Vad har jag gjort idag? Har gjort. Perfekt. Dagen är inte slut. Dagen fortsätter lite till. Så säger man perfekt. Vad har du gjort idag? Vad har du gjort idag? Vad har jag gjort idag? Jo, jag har strukit kläder idag. Jag har varit i Sigtuna och promenerat. Jag har haft live språkpromenad på YouTube idag med er tillsammans, eller hur? Vi har storhandlat idag. Vi har pyntat hemma. Det här är adventsstjärna. Julbock där. Det här är julbock. Så vi har köpt blommor. Eller vi har köpt den här blomman. Det här är julstjärna. En julstjärna. Vi har köpt blomman. Den här blomman. Vi har gjort pepparkaksdeg. Degen ligger i kylskåpet. Degen vilar i kylskåpet. Degen måste vila i kylskåpet en natt och en dag. Ett dygn. Det är bra. Så står det i receptet. Imorgon ska vi baka pepparkakor. Men det blir imorgon. Idag. Vad har hänt idag? Vad har hänt idag med mig? Vet ni vad det är? Det här är en parkeringsbot. Det är en parkeringsbot. Böter. Oj. Här är den. Varsågod. Ni kan titta på den. Här står det. Det står starttid 16:51 och sluttid 16:58. Det betyder att parkeringsvakten var där den tiden och fotograferade min bil och skrev ut böter. Det finns adress. Vad har jag gjort? Det står parkeringsskiva saknas eller ej synlig. Det betyder att jag glömde lägga fram parkeringsskivan. Ja, så kan det vara. Alltid när man parkerar en bil på parkeringsplatsen, då ska man titta på vilka regler som gäller för den här parkeringsplatsen, för den här parkeringen. Och den parkeringen som jag parkerade min bil på, så hade en regel. Man ska ha en parkeringsskiva synlig i bilen. Det är när man kommer till parkeringen,
När man parkerar sin bil, då ska man ställa in tiden. Tiden då man började parkera bilen. Hur mycket ska jag betala? Belopp. Belopp 700 kronor. 700 kronor. Är det mycket? Eller lite? Vad tycker ni? Det finns också OCR-nummer och bankgironummer. Och det står betalning ska erläggas inom 8 dagar. Så jag måste betala den här parkeringsboten inom 8 dagar. Jag ska betala ikväll. Jag måste betala nu. Så att jag inte glömmer det. Det är lätt att glömma, eller hur? Det finns mycket information som man kan läsa. Ja, mycket information på den här parkeringsboten. Så är det, sånt är livet. Ja. Men jag hoppas att den här videon hjälper er att inte glömma parkeringsskivan nästa gång ni parkerar. Var noga med det. Jag kommer aldrig att glömma det. Jag kan säga att den här parkeringsboten är inte den första. Inte den första, nej. Men det var andra saker då. Det var också parkering, men det var något annat. Vad var det för något? Jag parkerade på fel platser, så var det nog. Det var länge sedan. Men glöm inte parkeringsskivan. Ha det så bra. Tack för att ni har tittat på den här videon. Nu vi ses i nästa video. Glöm inte parkeringsskivan nästa gång ni parkerar era bilar. Ha det bra.